Det här är Tom Prahl, tränare för Malmö FF som är årets segrare i Allskånskan. Grattis! Tack så mycket! Jag tror jag sa så här när vi startade här i våras att jag tippade oss själva som segrare för att jag tyckte vi hade det bästa utgångsläget och det bästa laget. Vi har inte släppt in mål och att ta 6 poäng mot Helsingborg på en säsong det är strångt gjort, så det är jag väldigt nöjd med. Det är ju en klar förbättring jämfört med i fjol. Då vann ni visserligen Allsvenskan, men ni kom sist i Allskånskan. Har ni skakat av er derbyspöket? Ärligt talat så hade jag hellre vänt på det. Men rafflet i årets Allskånska är inte över än. Nuvarande tabelltvåan Boys slåss fortfarande med HIF om silvret, och även där kan faktiskt MFF fälla avgörandet när man den 3 oktober tar emot Landskrona hemma på stadion. En match som förstås även får betydelse för Malmös slutplacering i Allsvenskan. Jag har förstått det att om vi piskar Boys så flyttar HIF upp på andra platsen. Men det, är det något ni vill se då, att ni hjälper? Nej, vi har inga sådana funderingar, utan vi vill hjälpa oss själva såklart. Vi har ju näppeligen råd att tappa mot Landskrona här, utan vill vi och ska vi bli tvåa så ska vi ju helst vinna och ta revansch från i fjol för de här två förlusterna vi hade. Kan vi ha det som ett sekundärt mål och vinna alla derbymatcher i år, det hade varit jätteroligt.